Ja. Om du kan du köra efter din egen känsla. Okej. Halvvägs, eller vi är kanske 2 kilometer efter den här höga. Ja, men precis. Ja, men det var kul också. Närmare Storvreta till, då är allting mycket lättare. Ser du en Quik här? Ja. 100 meter. Där går den in. Och kan nu ska jag vänta ett år in. Ja, precis. Alla vi tittar ibland och lägger jag på dem. Okej. Ja, bra. Sen, jag skulle faktiskt, och då är det bra att ha på skidor. Det går så snabbt så fort. ja. Och de är ju på 1 kvadratmeter.